Blodtransfusioner är jätteviktiga för sjukvården. Samtidigt så är blod en otroligt jobbig produkt att hantera. De minst känsliga blodprodukterna klarar 6 veckor på hyllan medan de mest känsliga bara klarar ett par dagar. Det behöver hållas nedkylt, själva transporten måste man vara försiktig med för det är ömtåliga produkter och sådär. It's a mess. Och tänk dig då att hantera det här i länder som Rwanda med bristfällig infrastruktur och fruktansvärt klimat och sådär. Och då är det ju underbart att det finns ett företag som heter Zipline, ett amerikanskt företag som har varit verksamma i Rwanda sedan 2016 som sysslar just med leverans av blod via drönare. Och då är det inte sådana här små hobbydrönare utan då är det rätt så stora schabrak liksom som man launchar ifrån en avskjutningsramp och sen så landar de i en luftkudde och själva leveransen den droppar de med fallskärm dit den ska och sådär. Och det här betyder då att drönarna har alltså en leveranskapacitet på, de klarar 150 kilometer vilket betyder att en leverans i på dåliga vägar som tidigare tog 4 timmar tar nu 15 minuter istället och man kan från en enda avskjutningsplats eller avfyringsplats nå nästan halva Rwanda. Alltså det här är fantastiskt. Och sen 2016 när man kickade igång det här då, så har man alltså gjort, 1400 flygningar. Man har levererat 2600 enheter blod. Man kan ta upp till 1,5 kilo blod eller 1,5 liter kilo i varje transport. Och så. Det är potentiellt 2600 liv man har sparat. 50% går till barnfödslar, alltså när mamman förlorar mycket blod och snabbt behöver en blodtransfusion. 30% har gått till unga människor som har svår blodbrist till följd av malaria. Jag menar, man är faktiskt ute och räddar världen lite grann här. Och nyheten nu då är att det går så bra i Rwanda att nu expanderar man operationerna till Tanzania också, så nu börjar man jobba där. Och det här är superintressant ur ett par perspektiv tycker jag. Och just det måste jag säga också. Beställningarna av det här sker via sms eller WhatsApp. Så att det finns liksom inte en så här, du vet, du måste logga in i det här systemet och sådär. Utan man använder den tekniken som finns till hands där nere för att hantera den bakomliggande logistiken. Ja, du vet, det är så grymt. Och det här är intressant. Det är intressant ur drönarperspektivet, det ska vi prata om. Men det är också intressant att konstatera hur länder som Rwanda, Tanzania, Kenya springer om oss på flera områden. Vi tycker till exempel att det är fantastiskt att vi har Swish. Ni vet, överföra pengar. Swish är idag det vanligaste sättet att flytta pengar från en privatperson till en annan. Mycket vanligare än kontanter. Det har vi haft i 3 år lite drygt. I Kenya så har man kört M-Pesa sedan 2010. Nej, 2007, förlåt, det är 10-årsjubileum, 2007. Och M-Pesa är som Swish ungefär, alltså nästan ingen eller låg transaktionskostnad direkt från person till person och du gör det i mobilen. Så att på många områden här nu så ser vi hur länder som vi tidigare har betraktat som långt efter oss utvecklingsmässigt bara springer förbi oss på vissa områden nu. Och drönare är ett sånt. Rwanda håller till exempel på och bygger en drönarflygplats nu. Alltså en flygplats bara avsett för drönare, ska vara färdig 2020. Och man ser att det här kommer att innebära en fantastisk utveckling för dem i ett land där det är svårt med infrastrukturen. Men vi måste också fundera på vad drönare och leveranser via drönare betyder även för oss här hemma. Jag är till exempel jätteglad att jag har en balkong på min lägenhet. För det betyder att jag kommer att kunna få drönarleveranser hela vägen hem. Den dagen vi får en lagstiftning på plats som tillåter det. Och den dagen vi liksom så juridiskt har kommit ikapp Rwanda och Tanzania. Och det här i sin tur då, drönarleveranser. I första hand kommer vi naturligtvis att använda det till väldigt viktiga transporter, organtransporter, blodtransporter även här naturligtvis. Medicinska transporter när vi kan flytta läkemedel snabbt på plats och så vidare. Men i ett längre perspektiv så kanske det här blir vardagsmat. Och då kan vi börja fundera på sådana här saker som varför ska var och en av oss ha ett stort kylskåp och en stor frys hemma? Vi kanske bara kan ha en sån här liten minikyl där vi har mjölken som vi behöver till kaffet. Och allting annat som vi behöver för att laga mat och allting som vi idag har i kylen och frysen. Det kommer istället leverera till oss precis när vi behöver det.
Man pratar idag om 15 minuter leveranstid på blod i Afrika. Vi borde kanske kunna komma ner till 5 minuter leverans av de här frysta ärtorna här hemma i Sverige. Klura på det idag. Vad skulle drönarleveranser kunna betyda för din vardag om du liksom tittar på allting som vi idag måste lagra och tillhandahålla och köra och hämta själv och sådär. Om det istället hade kunnat landa på din balkong eller ute på din terrass. Och har du ingen balkong så tror jag det är dags att börja se sig om efter ett nytt boende.